Som vanligt befinner jag mig bakom kulisserna på Let's Dance. Och som ni kanske ser i min hand har jag två skyltar. Jag kommer nämligen att fråga ut dansparen som är kvar vem som är till exempel divigast, vem som oftast kommer sent och vem som är mest romantisk. Och mycket, mycket mer. Missa inte det. Nu kilar vi bort till dansparen. Wow! Jag ska stå rygg mot rygg. Känns det lugnt? Jag har ju aldrig gjort en bröllopsdräkt. Det är bara vem som skulle göra vad. Exakt, exakt. Vem kommer oftast sent? Ja, det är du. Men det är ju väldigt sällan det händer. Ja, absolut. Men jag är hellre typ en halvtimme tidigt. Precis, hon är hellre. Så då blir det att jag hatar oss sent. Ja, jag är med dig. Jag tror att du håller upp mig. Ja. Ja, det är jag. Robin, berätta, hur är Sigrid? Men det var värst i början tycker jag, när vi tränade. Men, fast, mister, du ska inte säga så jättemycket för du är också tidsoptimist. Ja, det är. Så att du kan inte riktigt kasta sten i glashusen nu. Obligatorisk 10 minuter liksom. Ja, alltid. Vem är mest hangry? Lol. Alltså hon. Berätta, hur är Hanna nu hungrig då? Ja, men du är kinkig då. Jag kan inte dansa när jag inte ätit. Hur är Linda? Hon är väldigt tjurig, men ja. Stampar hon ut från lokalen? Hon blir så här hetsig. Hon blir så här, skriker på dansen. Bara, nej, jag är så, men jag försöker. Oj! Den där har varit på tal, känns som. Kristin, berätta. Nej, men jag vet ju när han är hungrig. Alltså, han blir inte så ofta... han blir inte arg, han blir skitirriterad bara. Typ. Nej. Nej, men det är mitt tålamod och mina stubiner blir väldigt, väldigt kort. Okej, okay, ska vi ta pausen nu ett tag? Du behöver äta. Japp. Vem är du? Nej, men ibland så går jag till honom och bara, gå och ät. Alltså jag orkar inte, när han är för så sur så bara, gå och ät. Jag vill inte prata om det innan du har ätit. Och sen kommer han tillbaka och bara, men nej, men det är så bra. Alltså han bara, det där är inte så dåligt. Bara, vem är den största romantiken? Oh, ni får kika på varandra. Ja, det är nog jag. Hur märker du det, Magdalena? Nej, men han är ju så gullig hela tiden. Det är inte jag. Du är världens gulligaste hela tiden. Du är så jävla fin. Att bara, du är ett stort hjärta bara hela tiden. Jag älskar. Ja. Det sa jag. Ja. Alltså, hon är fantastisk så... där. Alltså. Det är bara, berätta, det är bara att se alltså, min present jag fick. Ja. En romantisk lite weekend med tjejen. Fantastiskt. Ja. Hon är en sån som tänker på sånt. Fantastisk hon. Alltså ni verkligen är väl. Är det sant? We should get married. Yes. Ja, men typ när jag fyllde år så gav man en jättefin present och såna grejer. Och det är såna lite små pikar här och där. Typ att när vi pratar typ om romantik och sånt så kan du ge vissa vibbar som är så. Nej, men du är nog romantiker. Ja, alltså jag pratar ju typ om jag pratar med personer. Alltså om någon jag dejtar eller berättar om det för dig liksom. Mm. Alltså då... Typ, jag tror sättet bara jag tänker om typ så här, kärlek och så är ganska så här men romantiskt helt enkelt, tror jag. Va? Jag håller upp dig. Gjorde du det? Ja. Ja, men det var ändå fint på något sätt. Ja, visst inte. Nej, men jag alltså det är typ jag uppfattat mycket av dina låtar och sånt också. Du sjunger ju ofta om relationer och kärlek och det är väldigt ofta de texterna så här att du bryr dig om och alltså analyserar och tänker, så uppfattar jag dig som en omtänksam person. Ja, men jag ser väl mig själv som det lite också. Men jag tänker att du också är. Och då väljer jag hellre att hålla upp den här. Liksom. Det känns ju så här, jag är så jävla romantisk idag. Det var omtänksamt av det du sa till mig. Men då vill vi veta lite, hur har du märkt det på Sigrid? Nej, men hon bryr sig om väldigt mycket människor. Och alltså en fin, varmt, gott hjärta liksom. Åh, vad gulligt det här blev. Ingen aning. Jag har aldrig sett den sidan på henne. Någon säger inte svara på den. Vad är du? Du har inte märkt Lins romantik? Nej. Hur är du? Jag har inte märkt någon romantisk sida av Lin.
Jag försökte inte få ut någonting, nej, det var det jag tänkte. Men på vilket vis är du romantisk då? Vill du se? Jag ska testa vara romantisk. Testa? Ja, ska du få... Eller är du romantisk nu? Aha. Du går på dejt. Du går på dejt. En liten slick där, ja. Du går på dejt. Nej, men jag är inte så romantisk. Jo, men nej, det är jag. Men jag tror jag är så. Jag gillar att vara mysig och göra saker. Så lappar som är överraskning och sånt. Jag tror jag är lite så töntig. Lappar? Ja, men lite så att skriva brev och sånt. Du tycker det var så mysigt. Du gillar att skriva brev? Ja. Det är väl mysigt. Ja, men jag är på din sida. Jag vill också ha kärleksbrev. Vem skvallrar mest? Det finns ingen som bedriver... Hon har inte sagt ett enda ont ord om någon människa i hela världen. Någonsin tror jag inte. Inte någon gång. Och du, du springa runt och göra det? Ja, men alltså, jag pratade jättemycket om dig. Alltså, jag har sagt jättemycket om saker om dig. Oj, nu tog vi en andra. Vi är båda bra på det då. Ja, jag gillar inte skvaller. Så att egentligen så tror jag att jag säger du för att jag inte tycker om att skvallra. Däremot så kan vi prata hemlisar ibland. Ja, vi kan prata hemlisar ibland. Ja, hemlisar är vi bra. Ja, det kan vi göra. Ja. Vem är divigast? Oj, spännande. Båda tycker oj, jag sa diva. Men jag är nog ändå mest diva. Även vad ingen vad av innebär diva, det att vara diva? Det är lite så här. Nej, men... Vill ha det på ditt sätt typ. Ja, men typ. Men du driver. Vadå, ska jag svara att jag själv är... Men du, det är ju solklart. Nej, du gillar ju att skryta med bra du på dansen. Men jag är SM hon har vunnit och jag är med i VM snart. Och, ja, vi vet ju hur det går till liksom. Förstör inte den fina skyltar nu. Hur är han då? Aldrig träffa någon som kollar sig själv i spegeln så ofta. Du ska kolla på henne. Kolla så käklinjen är kvar. Jag kan säga så här. Jag kan säga så här. Jag kollar mig i spegeln efter hon har eller antingen dragit mig i ansiktet med sina naglar. För jag blir väl, det är då jag kollar mig i spegeln. Nej, det gör du. Och jag kollar mig i spegeln. Och kollar man alltid bara inte så kör vi dansa. Så det är viktigt. Är du klar här? Vågar jag säga du? Diddle diddle. Oh my god. Hur är Kristin divig? Hon är verkligen inte det. Och jag försöker se mig själv som att jag inte heller är det. Nej, men eftersom jag själv inte är det och jag var tvungen att välja någon så blev du välja honom. Men han är inte divig. Eller? Nej. Eller? Nej, men jag försöker komma på någonting. Men du är ju inte det. Nej. Nej. Ni är fina ni. Tusen vi lever båda i förnekelse. Ja, exakt. Vem är mest divig? Mm. Det är du, sanningen kommer fram. Tobias, berätta. Ja, men han är alltid varit så. Det var enda gången. Så länge jag känt honom har alltid bara jag kan mer, jag behöver det här. För att mata med mycket vindruvor. Du vet att det här inte, vi tar inte det här som ironi nu. Du vet ju. Det är ironi. Han är den mest givmilda, mest fantastiska människa i hela världen. Han är den bästa av alla. Så jävla fin. Du kan vara lugn. Tack snälla. Tack. Tack. Det var roligt. Ja, visst var det.